Nu är det dags för lördagsgäst och hon är bara 20 år och är redan en veteran i bloggsverige. Isabella Löwengrip, även känd som Blondinbella, började blogga som 14-åring. Och bloggen blev snabbt populär och omskriven i media. Men de som kritiserade bloggen ansåg att den var ytlig och menade att den till stor del handlade om lyxshopping, fester och livet kring Stureplan. Men bloggen har 350 000 unika besökare per vecka. Men den är inte Isabellas enda fokus just nu. Hon har 4 företag, 7 anställda, hon har startat tidningen Ego Boost och hon skriver på sin andra bok. Och nästa år startar hon ett entreprenörsgymnasium i Kista utanför Stockholm. Ja, det var en liten introduktion. Var det en okej sammanfattning tycker du, Isabella Löwengrip? Ja, jo, men det, jag har svårt att förstå att det där är jag. Ja. För att jag lever i allting hela tiden. Och jag tror att det låter mycket mer lyxigt och häftigt kanske än vad det egentligen är. Utan jag jobbar dygnet runt. Mm. Vad är det du inte förstår då? Jag har svårt att förstå att det är... Det är bara jag. Jag är en helt vanlig tjej. Och sen när man beskriver mig så låter det så himla mycket. Och det är svårt att förstå. Mm. Men alltså, som jag sa innan, du är en veteran i bloggsverige. Och det är du verkligen. Mm. Över 300 000 inne varje vecka och läser vad du skriver och så vidare. Det är ju också någon slags... Dels är det ett ansvar tycker jag. Sen är det en maktfaktor också. Ja. Det du skriver och det du tycker och det du vill föra fram. Det når ju trots allt över 300 000 människor varje vecka. Hur ofta tänker du på det? Hela tiden. Jag vill ju bli politiker från början innan jag hamnar i det här spåret. Mm. Och jag tror att den här känslan av att kunna få bilda opinion och ha sin egen åsikt, och den finns fortfarande kvar i bloggen. Men jag tar ett väldigt bra ansvar tycker jag. Jag försöker vara en sund tjej med en bra förebild för unga tjejer. Mm. Hur? Genom... Just när det gäller skönhetsideal och komplex och så finns det otroligt många tjejer som mår dåligt över just med vikten och mat och sånt. Mm. Och där försöker jag vara en sund förebild. Men även visa på något sätt som att inte ta skit, som Grynet säger, min gamla idol. Mm. Och även att visa att man kan göra allt här i världen, bara man vill. Jag var inne och tittade lite på din blogg i veckan här, och det var bland annat som du säger just en del som tar kontakt med dig och så undrar över skönhetsideal och så. Det var någon tjej här som skriver: "Hej Isabella, hur tänker du när det gäller vikt? Ta det rätt, men du väger nog mest av proffsbloggarna. Känner du någon gång att det är jobbigt? Jämför du dig med andra? Tänker du inför stranden? Jag har ångest och vet inte vad jag ska göra för att kunna slappna av. Svara gärna." Vad svarar du henne? Usch, det är så ont i mig att höra, just för att jag vet att det finns så många tjejer som lägger så mycket tid och energi på att må dåligt över sånt här. Och i mitt huvud finns inte såna här tankar. Det är varför ska jag ställa mig på morgonen och titta i spegeln och börja liksom titta hur mycket jag väger. Det är jättekonstigt. Jag tror att jag försöker få tjejer att förstå, få lite perspektiv, att lägg den här energin på saker och ting som är roligt i livet. Jag tror att en av anledningarna till att jag har kommit dit jag är idag är att jag har kunnat lägga all den här energin på att bara förverkliga saker som är kul. Istället för att gå runt och tänka att nu måste jag träna, nu ska jag inte äta det här eller få ångest för det här. För det tar mycket energi. Har du alltid varit så självsäker på den sidan? Alltså eller har du själv haft problem eller ångest med utseende och sådana saker? Det var väl mer runt så högstadietiden som var ganska tuff. För det var mobbing och utseende och så. Så det var lite jobbigt. Jag tror att någonstans där så fick jag bestämma mig lite grann. Att antingen så tar jag åt mig och påverkas av det här. Eller så får jag på något sätt hitta en kraft och bara nej, nu ska jag visa att jag kanske inte behöver vara den snyggaste tjejen, men jag ska vara den duktigaste, smartaste och driva liksom flest företag. Men du var mobbad alltså när du gick i skolan? Ja. Mm. Ja, men jag har alltid varit en ganska stark tjej och vill ha ut mina åsikter och stå upp för mig själv. Och sånt har alltid provocerat. Och inte bara idag, utan även när man var yngre. Det kombinerat med att man... Jag hade väldigt problem med min hy. Jag hade grov akne, så att det var ganska tufft. Så att han fick hjärnskakning och hamnade på sjukhus och sånt där. Men, du blev utsatt för fysiskt våld alltså? Ja, det var inte dagligen, men det hände såna saker. Så att det var tufft. Och då blev det så att den här bloggen, jag var 14 år då, att få skapa den här bloggen var som ett sätt för mig att fly min verklighet. Och då blev det ganska naturligt att jag ville skapa en karaktär som hade allt det här som jag själv inte hade.
Och det var Blondinbella då. Ja. Vi ska prata mer om henne lite senare. Men jag tänkte, du var själv inne på det här med att du provocerar. För det gör du ju fortfarande idag. För någon vecka sedan så skrev Aftonbladet på kultursidan att du och även någon annan i rättvisans namn, men du bland annat då på något sätt representerar den blåsta generationen som de skrev där då. Att ni hyllar lyxkonsumtion och prylar och grejer. Om man tittar då snabbt på i din tidning här kanske, och som heter Ego Boost, bara det namnet. Och sen så, och din blogg, det är ju mycket, ja det är ju prylar alltså, eller hur? Och det är mycket kläder och man berättar var de kommer ifrån och så vidare. Och de menar då att du står för det på något sätt. Alltså det är det som är viktigt i livet, det materiella. Fast där håller jag inte med, för att om det är någonting min tidning inte står för så är det just det här med kläder och konsumtion och sånt, utan det här är en... Ego Boost Magazine är en karriärstidning som handlar om utbildning och att man ska förverkliga sina drömmar. Och det har många människor fått fel om hur jag är och vad jag skriver om. För det är väldigt lite konsumtion bland saker och ting och hetsat i det. Utan, Men på din blogg kan man ju säga att jag köpte den och den klänningen idag. Jo, och visst är den fin och titta min väska och sådär. Men det är en sån liten del av det man gör. Mm. Om man tänker 90% av det som händer i min blogg, att man får följa min vardag. Det är möten och det är företag. Man får följa mig på min resa. Mm. Och sen så ville jag belöna mig med någonting. Så tänkte jag, men en klänning ska jag få köpa. Eller gå ut och äta ska jag få göra. Eller ta en resa för att jag har varit duktig. Och jag tror att den biten blir så, liksom, så stor fast den är så liten. Men varför tror du kritiken kommer då? Jag tror att det är att de ofta ser det äldre som läser bloggen som bara ser just det här lilla. Och man förstår inte att det är ett urval. Utan man tror att är det bilder på Dags outfit någon gång, så det är det enda mitt liv handlar om. Och det är det enda jag kan. Man glömmer bort att man faktiskt gör ett urval för saker och ting som ska vara intressant för läsaren. Jag tror att just det här att man säger att det är en blåst generation som jag tillhör, handlar mycket om att man bara tror att det är bara det här man kan. Och bara för att man bloggar om modet till exempel, så läser man inte tidningarna eller man är inte källkritisk eller man liksom har skygglapparna på sig. Men det är inte sant. Det är en hobby, precis som att spela golf eller mycket med bilar. Liksom. Men sen så efter den artikeln då för några veckor sedan så gick du i svaromål och du menar att äldre tjejer, alltså kvinnor då, har mycket att lära av er yngre. Ja. Berätta, vad menar du? Först och främst är det tvärtom, att vi har mycket att lära oss av dem också. Men om det är någonting som vi tjejer är bra på, så är att samarbeta. Om man tittar på hela karriärsvågen med bloggosfär och Twitter och allting, så är tjejer bara länkar varandra, vi tipsar varandras bloggar. När tidningen kommer ut så sitter mina bloggkamrater och läs Bellas nya tidning. Man hjälper varandra där för att man är tvungen, för att allt bygger på ett kontaktnät. Och det har jag upplevt att äldre kvinnor inte gör, utan då är det med backstabbing, att man gärna hyllar mannen och hjälper mannen, men att man själv inte kan hjälpa oss åt som kvinnor emellan. Så män är bättre på att hålla ihop, eller killar är bättre på att hålla ihop än vad tjejer är då? Ja, men det är väl inget nytt. Så har det väl alltid varit. Men jag tror att generationen som kommer nu, vi är så beroende av att hjälpa varandra. Så att det är slags den nya feministen på något sätt. Mm. Men alltså, när man läser din tidning eller Twitter och blogginlägg och så märks du att du är ganska rätt fram. Du drar dig liksom inte för att berätta att du käkar ankleva och att du dricker champagne på någon tjusig krog och sådär. Du öppnar ju därmed också för att man retar sig, att man kan störa sig på det, eller hur? Ja, men det finns ju en poäng i det också. Det finns en poäng i det, vad det jag tänkte komma till. Alltså att du vill provocera lite också, eller hur? På rätt ställen. Det här är oftast på min Twitter och så. Men sen är det en del av mitt liv och jag skäms inte för det. Och varför ska det vara mer fel än något annat? Så att jag tycker på något sätt att sliter man hårt, man tjänar sina egna pengar, så får man göra vad man vill med dem. Mm. Nej, men det är det. Jag fascineras också av det inför när vi bjöd hit det, att du har en... Du är ju så rätt fram och du skriver mycket om det här. Det står också på bloggen här. Jag har en otrolig energi till min business nu. Jag ska bli stormrik i år. Jag har bestämt mig. Förra året tjänade jag min första miljon. Nu vill jag framåt. Men du vill också skriva också att du vill skänka mer pengar till annat och sådär. Vi ska prata om ett nytt projekt alldeles strax. Men du drar dig inte för att skriva sådana saker. Nej. Och det är för att jag har ett sånt tänk. Och man måste ha ett sånt tänk om man ska. Om man vill tjäna pengar och lyckas. Om det är ett mål så måste man kunna ut och säga det också högt. Annars och det är ju genomföra. Ett av dina mål, eller hur? Ja, det är inte all drivkraft. Nej. Men att det är väldigt kul. Och målet är ju att kunna driva ett investbolag. Och då måste man ha lite pengar också att spendera. Men du, kan man vända på kuttingen också och säga så här att för du tycker jag, och det tycker jag är en fin tanke på något sätt att, som du har, att alla kan lyckas, alla kan göra vad de vill i princip. Men samtidigt så kan ju inte alla göra det heller. Men tror du att alltså,
det du vill säga, egoboost, och det du vill skriva om att man kan det, kan inte det fungera, kan inte det vara hämmande också om man då inte lyckas, om man då inte når de målen man har satt upp? Alltså man inspireras av dig då, så går det inte ändå? Jo, men absolut, men det man får tänka är... att du har ju ett ansvar där på ett sätt, eftersom du sprider den känslan då. Liksom. Men jag kan inte hjälpa människor med att lyckas liksom, mer konkret med saker och ting. Jag kan inte vara där. Utan det jag kan göra är att just att inspirera och visa att man kan vara 14. Man kan komma med 0 kronor, 0 kontakter och ändå bygga upp sin egen lilla mini-imperium. Och jag vill liksom jag är väldigt stolt över att bo i Sverige och få vara del av det här nätsvängen med sociala medier. För det är verkligen ett ställe där alla kan lyckas, oavsett bakgrund, efternamn, tjej eller kille, ålder. För man är liksom anonym på ett helt annat sätt på nätet och skapar sin egen plattform från ruta ett. Alla gör det. Så jag tycker på något sätt att alla kan lyckas om man vill, men det gäller liksom att man förstår att man inte kan klara allting själv. Man måste vara duktig på att hitta människor runt omkring en. Och det är jag. Som entreprenör så vet man exakt, det här kan jag. Jag är skitduktig på att sälja in saker och ting och få igång andra. Men sen är jag jätteslarv av mig och klarar inte av att hålla koll på saker och ting. Och då får man hitta den här administrativa, lugna, duktiga människan. Och jag tror att som ung ska man tänka så. Att allt är möjligt om jag verkligen kämpar och försöker hitta människor och liksom, människor som man kan ty sig till på vägen. Men du, om man då, vi hade Arbetsförmedlingens generaldirektör tidigare idag som berättade om att trots att det är rekord i år, antalet nya jobb, 107 000 tror jag det var, så är det fortfarande så att invandrare, de har svårast att komma in på arbetsmarknaden. Det är jättesvårt för dem, man får inte ta del av den här kakan. Vad har du för tips och råd till unga människor som då antingen har föräldrar som kommer utomlands eller om de är invandrare själva? Hur tycker du de ska göra? Jag får ju svara utifrån det perspektivet som jag kan och brinner för. Och det är ju entreprenörskap. Och jag tycker just när det gäller entreprenörskap och starta ett företag, där finns det ingen klass överhuvudtaget. Det finns ingen arbetarklass eller överklass eller etnisk bakgrund. Så att det är liksom ett sätt att gå. Att bli sin egen helt enkelt. Att bli sin egen och tänka, vad har jag för hobby? Har jag någon erfarenhet, kunskap sedan tidigare? Vad har man för kontaktnätter i sin familj, släkt, vänner? För att starta företag, man måste självklart, det går inte att göra så här. Man måste ju ha en idé och allt sådär. Men det är ett alternativ och det får vi aldrig glömma. Och det är problemet med Sverige då, att vi ser inte entreprenörskapet som ett alternativ. Jag antar att Moderata samlingspartiet skulle vara jätteglad att höra det här. Du har varit aktiv i MUF tidigare också. Är du det fortfarande? Nej, inte längre. Nej. Jag tycker det är roligare att bilda min egen opinion och få bestämma själv. Men du har ju ett nytt projekt nu också. Du har ju 4 företag redan då. Och bland annat den här tidningen och sådär. Och nu så vill du ge dig in i skolsvängen också. Du får berätta. Ett entreprenörsgymnasium. Ja. Och vad går det här ut på? Du får berätta. Det är helt fantastiskt. Det här är för en månad sedan så kom jag fram till att jag vill ha en egen skola. Och så tänkte jag, hur kan man göra det här? Planerna var först att jag skulle starta en helt själv. Och det är ju svårt, men det går om man vill. Men i alla fall, sen så blev jag kontaktad av Stockholms stad och ett företag som heter Tänk om, som utvecklar skolor. Så jag konsultar nu tillsammans med några andra och får ta fram det här gymnasiet som ska heta Stockholms Startup School. Och sen kommer jag vara med som rådgivare och mentor i skolan när den släpps, eller när den öppnar 2012 under hösten. Och det är helt fantastiskt att ha en skola för som man får vara kreativ och man utgår från individen. Och när en elev kommer till skolan så säger man liksom, vem är du? Liksom, hur kan vi hjälpa dig? Hur kan vi bygga på det du kan och det du är? Vad vill du göra? Och inte alltid passera sig i facket. Jag hatar verkligen det. Och sen är glappet mellan skola och arbetsliv otroligt. Och där hamnar många ungdomar som blir arbetslösa. Och vi försöker vara bra där. Lära unga hur tar man kontakt? Hur får man ett jobb? Hur säljer man in sig själv? Man måste lära sig sånt. Jag vet, när vi pratar med generaldirektören för Arbetsförmedlingen sa hon också att det är viktigt, väldigt viktigt idag att ha ett socialt nätverk. Att ha kontakter som du säger, att synas på sociala medier och så vidare. Hur vanligt skulle du tro att det är? Du har ju själv då flera 100 000 läsare där du twittrar och håller på och sådär. Hur vanligt är det att folk är aktiva på de här kanalerna idag? Tror du? Alltså, ska jag svara på det? Jag menar inga siffror, men känns det som att, mig, att vi är duktiga på det? Eller liksom? Ja, om det är någonting som vi unga människor är duktiga på så är just det här. Vi kan nätet och hur allting funkar, hur man ska tjäna på det om man säger så, och göra något vettigt av det mycket mer än vad vuxna kan. Så äntligen har vi liksom en plattform som vi är mycket bättre på än vuxna. Nu är jag vuxen, insåg jag nu. Jag
känner mig alltså en tonårstjejen. Så jag tycker på något sätt att det måste finnas en skola som får ta de här talangerna där vi kan bygga nya Skype och Twitter och Facebook. Och hur coolt får inte det med en svensk skola som kan göra det här? Mm. Det är på tiden att vi har en plattform där vi kan utnyttja de här duktiga unga som har det här i blodet. Man är så van med allt det här. Hur många gånger har du fått höra om en lilla gumman? Många gånger. Men det har blivit som att slänga bensin på elden. Då tänker jag, men nu ska jag visa att jag inte, att man slutar klappas på huvudet och acceptera det. Mm. För det har jag aldrig gjort, men det har varit en tuff väg. Mm. Har du någon egen mentor? Har du någon egen hjälp? Har du haft någon egen hjälp sådär under åren som har hjälpt dig då, som du vill hjälpa andra nu då? Jag har aldrig haft en stark person som jag har kunnat rådfråga jämt och så, utan det har varit olika människor vid olika skeden i livet. Så att jag brukar göra så att om jag ska göra ett nytt projekt eller göra en ny grej så försöker jag ta kontakta den personen som är bäst på det här. Jag måste skriva en bok. Ja, men Abbe Bonnier, hjälp mig. Hur gör man den här boken? Eller Mia Törnblad, hur skriver man en självkänsla? Eller man ska investera. Sven Hagström, men du får hjälpa mig. Att man får liksom försöker dra de här superduktiga människor och fråga dem. Och det har snarare varit så att jag har tvingat mig till svar av människor som jag beundras av. Och det är ju självklart lättare att få när man har en blogg och ett namn som folk vet om. Men man måste ju börja någonstans. Hur viktigt är det med pengar för dig? Och nu menar jag inte att du ska säga igen då att jag vill förverkliga mina drömmar och starta upp företag. Men hur viktigt är det med pengar i vardagen liksom? Det underlättar ju ens vardag. Absolut. Och det är... Jag kan ibland önska att jag hade haft en period då man hade varit student och fått tänka på ekonomin. För jag tror att hade jag haft den perioden då det hade varit svårt med ekonomin att få räkna på så hade jag nog uppskattat det kanske lite mer idag. Att inte behöva titta på prislappar. Men samtidigt så är jag väldigt ekonomisk av mig. Och jag sparar allting i mina företag och jag tar ut en ganska liten lön varje månad. Är pengar lika med framgång? Nej, det tycker jag inte. Framgång för mig är att förverkliga mig själv. Oavsett vad det handlar om. Så. Men sen är det en bonus. Det är fantastiskt att kunna ta en weekend ibland och köpa ett par nya skor om man känner för det. Har det alltid funnits pengar i din uppväxt? Nej, det har det inte. Men jag har sett mina föräldrar kämpa och lyckas med det och ha det bättre ställt idag. Min pappa körde glassbil med mig när jag var liten. Jag satt bredvid honom och åkte runt för att han skulle få pengarna att plugga till jurist. Sen har jag fått följa hans utveckling, att han startar företag och är också entreprenör. Och det påverkar en jättemycket. Att se att gå från ingenting till att ha det mycket bättre idag, och det påverkar mig jättemycket. Mm. Om vi ska återvända lite till det vi pratade om i början här med att skolan var ganska jobbig för dig. Du berättade om att du blev mobbad och till och med misshandlad och sådär. Och det var ju där någonstans Blondinbella föddes då. Mm. Alltså, du kallade dig för det i bloggen. Och där du skrev nästan rena rama fiktioner om du hade varit ute i fashionabla krogar och annat i Stockholmsvärlden. Allt. Jag hittar på. Du hittar på allt. Ja, gud ja. Jag satt hemma och var jätteledsen och sen så googlade jag lite bilder och skrev att jag hade varit där. Och det blev ett sätt för dig att fly undan då? Mm. Och ibland så träffar jag föräldrar som fortfarande är så nervösa för ens barn är ute på nätet mycket och träffar folk och att det fortfarande existerar. Men jag brukar säga till dem att det räddade mig. Att få ha mitt eget lilla hem på nätet och träffa människor och nya kompisar på nätet och få bli accepterad. Visserligen för en person som jag inte var, men ändå att få ha den här kontakten med folk. Det var jätteviktigt att inte behöva känna sig ensam. Men sen har du också sagt att alltså dina föräldrars skilsmässa påverkade dig jättemycket. Mm. Men att det också då har blivit en drivkraft. Det är också ännu en drivkraft i dig. Jag vet inte hur många motorer du har i kroppen. Men man det... måste ha fler drivkrafter. För att annars, vad var det som gjorde att det blev en drivkraft, just det? Att förklara mig själv. Jag hatade att packa väskan på måndagar och veta vad ska jag på mig den här veckan. Och sen liksom få slitas mellan två hem och dela rum med syskon och... Det var rätt jobbigt för mig, för jag behövde ha min egen stund och jag fick liksom aldrig den. Så drivkraften blev att jag ska köpa min egen lägenhet. Och då är jag 12 år. Då måste man ha pengar till det. Så då blev det en drivkraft, att nu ska jag tjäna ihop till min första lägenhet. Och när köpte du din första lägenhet då? Ja, det var faktiskt förra året. Aha, okay. Och det var en jättehäftig sak. Ännu ett mål uppfyllt då? Ja. Och när man lyckas med en sån sak som man kämpat för väldigt länge, det är då man känner här, men gud, jag kan lyckas med precis vad som helst. Mm. Och det är därför det kommer en tidning och det kommer en till bok och en skola.
Och det är fantastiska projekt som man får vara en del av. Isabella, som lördagsgäst har du fått äran, tycker vi i alla fall, att sätta ihop en låtlista, en spellista. Och det gjorde du. Ja. Du kom en och den har vi här. Och det är ett bra tema tycker jag. Det är ett tjejtema. Ja. Ja. Du får berätta. För mig handlar det mycket om att hitta drivkrafter och bli peppad. För jag måste nästan prestera varje dag. Man föreläser eller vad det nu kan vara. Och då tänker jag så, vilken musik gör mig glad? Och det är det Beyoncé och Lady Gaga och Madonna och Lale och Veronica Maggio. Och sen är jag ett riktigt stort fan av ABBA. Mm. Och titeln är Money, Money, Money. Ja, jag valde det för att det var lite kul. Ja, okay. Men du sa till mig innan här i reklampausen att du har fått rätt mycket skit för den här listan också av dina, de som följer dig. Ja, varför men det? Därför att folk... Jag är väldigt kommersiell av mig. Jag liksom lyssnar på radio och så. Och folk tycker att det är lite... Ja, det är inte riktigt helt okej att bara lyssna på Britney Spears och Lady Gaga. Men jag älskar dem och tycker de är fantastiska tjejer och riktiga bra förebilder. Ja, det är din lista och ingen annans. Det är min lista, ja, jag lyssnar. Så att, ja, men, och sen ABBA också, de är häftiga. Ja, det var jättetrevligt att träffa dig. Isabella Tack så Lövengrip. Jättemycket, det var jättekul att komma hit. Ja, och vill ni då titta och lyssna, framförallt lyssna på Isabellas spellista, så går ni in på tv4.se/nyhetsmorgon. Och där finns en länk, där finns en bild på Isabella också. Och då klickar ni på den så kommer ni in på spellistan.